Börsen blåser faran över, i alla fall för denna gång igen. Är den här cykeln vi ska förvänta oss även framöver? Det ska dagens gäster få svara på, och så ska vi självklart diskutera lite rapporter och massor av annat kul. Varmt välkomna till Börslunch. Det är torsdag den 22 januari och det blir fredagstacos en dag för tidigt. Stockholmsbörsen är upp 1% och här i studion har vi Mattias Isaksson, chefstrateg på Swedbank, och Nordeas aktiemarknadsanalytiker Martin Bjursell. Varmt välkomna. Tack så mycket. Stort tack. Ja, vad ska vi... Man känner sig inte så överraskad idag, Mattias. Nej, det kan jag inte tycka att jag är, och man har vant sig ganska mycket vid att det är snabba kast, kraftiga nyheter åt ena och andra hållet, det svänger. Och det är ofta en ganska ska jag säga det, lätt aggressiv start, och sen så vänder det. Typiskt taco som vi har börjat prata mycket om, och det är det vi ser idag. Ja, men är det så att marknaden ska börja förvänta sig lite av en ny loop, en ny typ av handelscykel? Du tänker utifrån perspektivet att nu är den här diskussionen lite över och nu kan vi gå tillbaka till ritbordet igen där vi egentligen var innan då. Man kan ju hoppas på det. Det är det som har varit tesen, tror jag, att vi har haft handelshinder, saker och ting ska lättas, avtal ska komma i hamn, och så ska konjunkturen kunna flyta på ganska väl. Och då kommer den här Grönlandsdebaclet, satt ju käppar i hjulet för det. Och det är klart, man vet ju aldrig hur fort eller hur lång tid en sån här sak ligger kvar. Hade det kvar längre, men då tror jag det hade kunnat få lite större effekter. Skapat en osäkerhet. Nu gör ju drar marknaden slutsatsen att det är som vanligt. Han vänder tillbaka och så kan vi gå vidare. Tror att det kommer komma fler sådana här uttalanden under årets gång? Även om vi är ganska överens om att vinsterna bör växa på året bra, så kommer ju de här utspelen titt som tätt. Är det det vi ska vara vana vid även in i 2026 som vi var 2025, tror ni? Jag tror att utifrån det Martin sa med att det är över, och jag menar, jag tror inte ens Grönland givet behöver vara över. Det kan komma nya grejer där också, så att säga. Men som svar på din fråga egentligen, ja. Allting är ju kan ju komma. Och det är bara att konstatera att vi har haft ett år, och det året har ju överraskat även, det har överraskat alla i termer av vilken typ av nyhetsflöde och vad som fokuseras på. Det kan ju vara ena dagen det, andra dagen det. Så kommer det att fortsätta. Men sen får man ta det till marknaden och fundera på hur hanterar marknaden det. Och så länge inte det pågår så pass länge, eller det får real effekt på, som Martin är inne på, de fundamentala förutsättningarna, det vill säga den ekonomiska utvecklingen, då så kommer sannolikt marknaden klara av att se igenom det. Men det är ju skönt när vi kommer till en dag som den här, att nu var det gröna som bubblade upp, och att det så snabbt då kunde avfärdas i alla fall här och nu. Ja, men då kan man återgå till ritbordet och fortsätta titta på, ser det bra eller dåligt ut? Ja, det ser bra ut. Men vad tänker ni just i det här nya tempot som marknaden har på alla de här utspelen, att man väldigt snabbt ändå säger så här, faran är här, och väldigt snabbt blåser faran över. Alltså, hur påverkar den börspsykologin marknaden? Svårt att säga, tycker jag, men om man tar det senaste som ett exempel. Vi får ett uttalande från Trump, skapar en osäkerhet, en oro och en reaktion. Men marknadens reaktion var kanske inte så stor som man kunde befara. Då väntade man först på att se vad blir Europas respons på det här. För att se, sätter den här snöbollen igång eller stannar den upp. Europas respons blev okej. Och sen så backade dessutom Trump för stunden åtminstone. Och då kan marknaden krypa tillbaka. Så att jag tror marknaden har lärt sig att det är en part, och den börjar ganska aggressivt som Mattias är inne på. Och sen beror det på lite grann hur de andra agerar. Sen vet vi också det vet man ju kanske inte, men så som det har varit hittills åtminstone, så marknaden har ju också hjälpt till att styra lite grann. Så att det är ett sånt här läge när till exempel långräntorna har sprungit iväg. Men det är inte ett scenario, eller det är ingenting som Trump vill ha egentligen. Och det kan ju också få honom att backa tillbaka ibland. Och en skillnad den här gången tycker jag lite, men nu har vi ju haft det här
pågående mer eller mindre ett år. Liksom. Men skillnaden den här gången var ju på något sätt, även om inte Europa liksom behövde gå hela vägen, så på något sätt kraften och hur de samlades och hur det ändå liksom kom ut att det kommer vara en tydlig respons om det behövs. Nu behöver de inte riktigt gå hela vägen på något vänster, så det är väl också någonting som kanske kommer bli vanligare om det kommer den här typen av mer märkliga utspel som man ändå får kalla det här runt Grönland. Jag får ändå magsår av allt det här, men jag blir glad över att jag känner ändå att vi kan få ett bra börsår om vi kan lägga det här lite bakom oss och ändå släppa det för nu. Ska vi titta på en bild som du har skickat, Mattias? Efter mycket om och men lyckades vi få fram. Ja, det var lite jobbigt. Men nu är den här. Ja, nu är den här. Och jag menar grundförutsättningarna för att vara optimistisk aktiemarknad som sådan finns. Så jag menar nu tittar vi tillbaka i tiden så har det ju varit väldigt mycket fokus på de stora techbolagen, M7-bolagen, USA som region med mera i och med att det väger så mycket i ett globalt index. Och det är ju en jätteviktig marknad och det är inget snack om att vi är beroende av att den marknaden liksom inte packar ihop. Den måste gå bra, men måste den gå bäst? Det är ju frågan. Och det tror jag inte den behöver göra, utan det kan finnas andra regioner och segment som kan gå ännu bättre och liksom inte att det vill bli så drivande av en enda del, även om det fortfarande är väldigt intressant del i termer av hur mycket investeringar som görs inom detta och hur mycket investeringar som kommer göras och hur det liksom är underbyggt av vinsterna. Men tittar man på den här bilden så ser man att det är andra bitar som har dragit på slutet. Den här bilden går tillbaka från oktober. Tittar man då på hur det ser ut så ser man ju tydligt här den gula linjen. Det är ett världsindex där man exkluderar USA. Den har outperformat ganska mycket. Så helt plötsligt så har ju liksom det här vänt och jag menar vi såg ju lite i samband med befrielsedagen att det såldes av lite amerikanska tillgångar så, men det var ju ganska tillfälligt och sen kom det tillbaka. Jag tror att det här kan nog mycket väl vara en andra våg av det, men samtidigt också så är det underbyggt av fundamenta. För tittar vi på Sverige då i sammanhanget så har vi väldigt starka drivkrafter internt för den svenska ekonomin som också ändå filtrerar över den svenska aktiemarknaden, även om svenska aktiemarknaden är mycket mer än svensk ekonomi så att säga. Så att jag tror att det här är positivt för 2026 och aktiemarknaden generellt sett, att vi inte bara ska fokusera på dessa stora AI-bolag utan det finns andra bitar som också kan vara väldigt intressanta. Håller du med? Ja, det gör jag. Det känns som att det är generellt sett så är det en breddning. En breddning av liksom det som ska driva på tillväxten och det gäller både i USA och utanför USA. Och jag håller definitivt med om bilden också om att Sverige sticker ut. Jag tror att, att Sverige sticker ut rent tillväxtmässigt i ett europeiskt perspektiv tror jag också kan hjälpa till att attrahera lite investeringsvilja i den här lilla marknaden som den ändå är. Jag tänker att vi ska gå vidare och ta lite nyheter för det rör sig på Stockholmsbörsen idag och det beror ju då inte bara på Trump utan en hel del rapporter. Eller hur Nike? Vi har fått Essity va? Ja, Essity redovisar en lägre omsättning och aktien tappar 6%. Martin, du har ju tidigare varit inne på att man inte riktigt får betalt för sitt arbete och här faller man ganska kraftigt. Om man tittar på det arbete som man har gjort, det ska man börja skörda frukter utav framöver, så det kanske vi inte skulle förvänta oss se här. Men jag tycker ändå reaktionen är ju stor utifrån de siffror som vi fick. Jag förstår att det skapar en viss osäkerhet kring tillväxten. Men samtidigt så märker man att bolaget har bra kontroll på kostnadssidan. Så jag tror att det här är framförallt en effekt av att aktien faktiskt gick okej de senaste dagarna inför rapporten. Idag så blir det kanske också lite grann en finansieringskandidat för annat i en sånt här uppställ. Och sen så skapar det kanske lite osäkerhet också kring den här försäljningstillväxten som faktiskt är ett måste tror jag för att aktien ska funka under det här året också. Och de säger det i de här kostnadsbesparingarna och annat. Det ska ju investeras i lönsam tillväxt. Så att det måste komma under året. Men Nej, men du har ju en intressant poäng där just att på dagens rörelse också i och med att marknaden kör på taco-traden också så då kanske det blir lite finansieringskälla och på det sättet så kan det här vara ett intressant läge att komma in i det för vad bolaget ska leverera framåt under året så ser det ju ändå ganska bra ut men att den där kortsiktiga reaktionen blir som den blir, jag ser det möjligtvis då som en köptillfälle. Men om man ser det som då att Essity kanske är lite mer åt det defensiva hållet.
är det så att man positionerar sig också för liksom mer, nu kommer inte jag på vad då defensiva, vad motsatsen är, men ni kanske förstår vad jag menar. Att det är det man helt enkelt positionerar sig för, mer cykliskt då, som jag kom på att det heter nu. Ja, men så är det. I en sån här dag så brukar det vara liksom högbete och cykliskt som går. Och nu har inte jag sett tabellen så, men det borde se ut så även idag. Men det var ju mycket, det är ju diverse verksamhetsbolag och sånt och det är ju ganska naturligt med tanke på marknadsrörelsen idag för att du skulle säga något mer om att... Nej, men bara för att koppla tillbaka till Essity som en sista grej där. Det man kan se där, det är ju att liksom, marknaden är fortfarande rätt tuff på vissa håll för dem. Och det man pratar om det här med liksom, höja priser handlar inte om, utan snarare tvärtom. Man kanske får gå ner lite grann i pris för att vinna marknadsandelar. Den effekten tror jag inte riktigt marknaden hade velat se idag på det sättet. Så att, ja, lite smolk i bägaren kanske. Jag tror inte liksom estimatrevideringarna kommer vara så stora som aktiereaktionerna. Inte så stor aktiereaktion i Investor. Det kanske inte egentligen är rapporten man är intresserad av när det kommer till investmentbolag. Men aktien är upp närmare 1%. Saab har ju varit bidragande här, steg 130% förra året. Totalavkastningen för Investor var 13% jämfört med 6% för jämförelseindex. Liksom, hur viktig är den noterade portföljen och hur mycket ska man börja blicka in i Patricia Industries? Men jag tror för Investors del, antingen så tittar man liksom på den noterade delen och då får man titta på rabatten, hur den ser ut. Och tycker man att den rabatten börjar liksom krympa ihop till att den är för liten, ja, då blir det mer och mer fokus skulle jag säga på det som inte är själva portföljen. Och då kommer vi in på Patricia. Så att jag tror att i det här fallet när rabatten har kommit ner till, jag vet inte, kanske någonstans 9% eller någonting, historiskt sett ganska lågt, då blir det väldigt mycket fokus på det som är utanför portföljen eller det noterade. Och där kan vi konstatera att även där så är det lite tuffa marknadsförutsättningar. Och nu läste jag bara liksom, orden egentligen, men det låter som att även 2026 kan vara ett år med fortsatta omstruktureringar, man valuta mot vind etc. Så att inte kanske riktigt så optimistisk bild kring den biten. Och vad behöver man förvänta sig från de noterade innehaven utöver Saab? Ja, men alltså samtidigt, jag menar Investors noterade bolag, jag menar har man den optimismen som vi har för marknaden och inte minst den svenska marknaden med de grundförutsättningar som finns, så tror jag ju att Investors innehav där har alla möjligheter att dras med i detta. Och jag menar, tittar man på Investor som aktie 15 år i rad är det väl som den har outperformat, så tycker jag det är en given kandidaten ska man ha i sin svenska portfölj. Och det är det väldigt många svenskar som har också. Ja, det är det absolut. Ja. Och det är helt rätt. Folkaktier. Och på tal om Investors kan vi också nämna EQT som också rapporterat idag. Kommer in hyfsat i linje med estimaten, något högre utdelning än väntat. Tyckte det lät som ganska positiva ordalag också från telefonkonferensen. Men det som gör att de stiger idag kanske är det här förvärvet, eller vad ska vi tro? Ja, det är tesen. Även om rapporten säger lite bättre så reaktionen är ju så pass stor ändå att det kan nog motiveras med förvärvet. Och nu har inte jag superkoll på det här förvärvet, men man kan se att det här bolag som man förvärvar, det är en nischspelare och en väl ansedd sådan, öppnar upp för nya möjligheter. Det är, liksom, det är private equity, private credit. Så att det här blir ett extra ben, ett nytt ben i EQT. Så att jag tror marknaden väljer att ta emot det här förvärvet som positivt och att det är det som hjälper till att supportera aktien. Vi fortsätter i rapportskörden och säger igen då att det är ingen hejd på Plejd som kommer in med en riktigt stark rapport där omsättningen ökar över 40% organiskt och marginalen förbättras. På det, några reflektioner kring Plejd, sen tänker jag att vi gärna får prata om just att många av de här hemrenoveringsbolagen har gått väldigt bra medan de rena dagligvaru- och konsumentbolagen gått lite sämre. Men först lite kort på den. Lite Plejd. Nej, men som du säger, en bra rapport, superstark tillväxt, och det här ska ju vara superstark tillväxt också, men kanske bättre då än väntat, bättre än vi hade förväntat oss åtminstone, och marknaden lika så tror jag. Man ser att de här nya produkterna, de är med och driver på. Samtliga liksom regioner ser ut att liksom leverera bra. Det handlar inte bara om att liksom man bygger inte liksom grossistlager, utan det installeras också. Och det är positivt. Och det kanske också är ett tecken på att konsumenten där ute och byggnation och renoveringar är igång.
Just den här bilden jag inte riktigt får ihop. Det är ändå Apotea har vinstvarnat, Matas har vinstvarnat. Lyko faller ju kraftigt idag efter att Danske Bank sänkt aktien från behåll till sälj då på grund av den här marknadsdatan som har kommit in i form av vinstvarningarna. Men hemrenoveringsbolagen går väldigt bra på börsen. Några reflektioner kring hur vi nu kanske väljer att konsumera eller liksom, vad ska vi dra för slutsatser av det här? Tittar man generellt sett, jag menar någonting som drabbade Sverige väldigt mycket när räntorna kom upp och sen så har det varit mycket trögare att komma tillbaka. Det är ju liksom återhämtningen generellt sett i konsumentförtroende och inte minst i själva konsumtionen. Och det har vi sett liksom både i ekonomiska data men även i många aktiekurser. Och jag menar, när vi satt här för 1 år sedan, då var jag och många säkert med mig i tron att 2025, det är då vi ska börja se en återhämtning i Sverige. Det blev ju inte förrän i slutet vi började se det. Det har ju varit väldigt, väldigt trögt. Och jag menar, nu finns det ju uppdämda behov på olika håll och kanter, så det här kommer nog slå ganska olika inom, om man tittar konsumentbrett. Men att vi kommer ha stöd till en ganska kraftig konsumentåterhämtning, både liksom i konsumtionssiffror men rimligtvis också förutsättningarna för många konsumentrelaterade aktier under det här året. Det tycker jag finns goda skäl till. Men det jag tycker är lite spännande är om man går tillbaka till Plaid, för det är ju en aktie som det inte finns någon hejd på. Men det har ju varit lite hejd under hösten. Den var ju uppe på liksom närmare 1000 kronor, kom ner, nu stiger man kraftigt igen. Jag funderar ju också på att det är ju någonting som man kanske så här behöver när man ändå ska installera. Alltså, finns det någon skillnad även inom hemrenoveringstrenden? Ja, delvis. Svåra frågor. Ja. Det gör det säkerligen. Jag kan tänka mig, lite som Mattias är inne på, att liksom de här stora renoveringarna, de är ju oftast lånefinansierade och de gör man ju kanske helst då när räntorna inte är allt för höga. Nu har räntorna kommit ner lite grann och sen så har vi rotavdrag och annat. Så att där finns det säkerligen skillnader. Jag kan tänka mig att vissa små renoveringar och uppjusteringar, det kanske man har gjort lite löpande. Sen är ju det här, liksom, det här är ju någonting också strukturellt, att vi går från den gamla analoga modellen till en appstyrd. Så att de gynnas ut av det också, skulle jag säga. Så att de gynnas av den övergripande trenden, de har sitt tillväxtmoment, sitt ben, plus att de växer på nya marknader också. Så att därav att tillväxten liksom sticker ut här. Låter som att ni gillar aktien. Stämmer. Ja. Är du inne i Plaid-världen, Martin? Jag har faktiskt jag är ju inte liksom särskilt tidig adopter, men som tur var så hade en elektriker på plats för något år sedan som visade mig att det här är ju någonting som jag skulle ha dimmers, trodde jag. Men han hjälpte mig. Så tack för det. Ja. Köprek där. Men om vi tittar lite på liksom skillnad på bolag. Vi har ju pratat ganska mycket om råvarupriser som har rusat. Vi har pratat om Boliden som har gått jättebra. Är det nu det börjar våras för underleverantörerna? Jag har ju en liten förhoppning om det, eller vi ska jag säga. Och det bygger på att nu har vi haft extremt trevliga råvaruprisuppgångar och det syns i som du säger, Boliden-aktien etc. Men nu har också nivån på de här råvarupriserna nått en sån stor premie till vad som brukar sägas liksom vara en nivå för när det är liksom värt att göra investeringar. Så att nu kommer nog större investeringar. Man gör ju alltid investeringar, men i det här läget så vill man ta upp så mycket koppar etc. som möjligt ur gruvorna. Så att löpande investeringar görs på befintliga gruvor och jag kan även tänka mig att vi kommer att få se nya gruvor öppnas och då kommer det att vara väldigt gynnsamt, tror jag, för de här underleverantörerna. Och även om de har gått bra som ett verkstadsbolag generellt sett och kanske Sandvik fantastiskt bra, så tror jag ändå att det finns fortsatt en möjlighet till att om den här orderingången som jag förväntar mig kommer, ja, då kommer också de här aktierna funka framöver. Några reflektioner om råvarumarknaden från det? Jag tycker det Martin säger liksom är väldigt logiskt. Och jag menar, har vi då den här underliggande efterfrågan på det sättet, då driver det investeringar, då driver ju det förväntansbilden och det är ju det i slutändan som ska driva aktiekurserna. Så att jag tror det är farligt att sitta och titta allt för mycket på hur aktierna går till historiskt, utan det är ju nyhetsflödet framåt här som kommer vara avgörande och jag delar Martins uppfattning om vad det är för typ av nyhetsflöde vi kommer att ha. Jag tyckte jag såg en aktie som laggade lite extra
kära Encon, vi har pratat om det tidigare i Börslunch, tiltrotatorer. Mhm. Det är alltid lika roligt ord att säga, alltid lika roligt att Man prata snubblar om. på det ibland. Ja. Jag blir glad när jag går på stan och kan titta på grävmaskinerna och se att den antingen är gul eller röd. Mm. Ja. Men förlåt, Encon. Några ord om det bolaget istället. Det är ju liksom lite grann på som kanske mer så här tillväxttema som är Played. Men superspännande tycker jag om man liksom blickar framåt. För att det syns här i Sverige och att vi ser det på grävmaskiner här i Sverige, det råder ingen tvekan om. Vi har en jättehög liksom, penetrationsgrad, men så ser det inte ut i övriga världen. Och det här är liksom en av få som befinner sig på den här marknaden, man har en jättestark marknadsposition. Så att om eller när det här väl liksom kommer utanför Norden, ja, då kommer det här vara en fantastisk tillväxtstory tror jag också framöver. Sen kan man ju hoppas och tro att liksom generell byggtrend i Europa och kanske på annat håll också bör kunna gynna det här. Men det här handlar ju liksom om långsiktig tillväxtpotential och den finns där. Det gillar vi. Det gillar vi. Och vi gillar också att ha er i studion, men det går väldigt fort när man har roligt. Mattias, Martin, stort tack för att ni kom hit idag. Imorgon, ny dag, nya möjligheter, kanske nya tacos. Ericsson, de rapporterar i alla fall och Börslunch gästas av Lotta Faxén samt Peter Lagerlöf på Lannebo. Hoppas ni är med oss då. Trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.